Och jag kan känna lite grann så här när jag ser era seminariegenomgångar. Oj, vad mycket jobb ni har framför er. Men vi ska göra vårt bästa här för att ge er ledtrådar och tankar att spinna vidare på. Jag tänker inte stå här och snacka en massa, för vi har 4 jättespännande projekt och talare som ska berätta mer om framtidens teknik. Först upp på scen, Janne Wallenius. Varsågod och kom upp. Du ska prata om fjärde generationens reaktorer. Hur många har hört talas om fjärde generationens reaktorer? Okej, fel auditorium att ställa frågan. Du är professor i reaktorteknik på KTH och du jobbar för närvarande med små blykylda kärnreaktorer för kommersiell elproduktion i arktiska områden. Väldigt spännande. Varsågod. Det stämmer, tack så mycket. Ja, och hur många av er som hade hört talas om fjärde generationens reaktorer tror att Gen 4 kan bidra till att ställa om, till att möta klimatmålen före 2050? Det var några i alla fall, okej. Er övriga ska jag berätta lite spännande nyheter för som visar på att det kanske kommer att kunna gå. Alltså, i tanken med fjärde generationens kärnkraft är att vi kan använda uranresurserna 100 gånger mer effektivt. Men som vi såg så redan idag så är 30% av energitillförseln kommer från kärnbränsle. Vi skulle alltså kunna 100-dubbla det där. Och det är ju väldigt spännande förstås. I praktiken innebär det att använder vi Gen 4 reaktorer då kan vi upphöra med uranbrytning. Vilket anses vara ett av den annars så effektiva kärnkraftens möjliga miljöproblem. Vi kan återvinna långlivat avfall från dagens kärnkraft. Och därmed minskar den nödvändiga förvaringstiden till under 1000 år. Det kanske känns som en väldigt lång tid ändå. Men det är en viss skillnad. Och därmed kan vi öka kapaciteten i djupförvaret mellan 3-6 gånger. Det här låter ju fantastiskt. Så frågan om varför vi inte gör det kan ju också besvaras med det finns ju forskning kvar att göra. Det här kommer att kosta pengar. Och därför är idag förstås generation 3 och generation 2 den kärnkraften som vi har och satsar på. En liten bild om tekniken bakom det här. Vad man gör är att istället för vatten som kylmedel så använder man en smält metall. Det kan vara bly, det kan vara natrium, det kan vara blandningar av natrium, kalium och så vidare. Man kan också använda heliumgas. Om man använder de här kylmedlen då kan man omvandla 99% av det uran vi gräver upp ur berget som är uran-238. Och som idag blir avfall i anrikningsprocessen till klyvbart material. Och gammal känd teknik, det här gjorde man redan på 50-talet. Det som är nytt med generation 4 är att vi har tagit fram en metod nu för att även återvinna långlivat högaktivt avfall som americium och curium. Och det är det som gör att man får ett helt annat perspektiv på lagringstiden i slutändan. Till sist, som med all modern kärnkraft, så ska vi införa passiv säkerhet för nödkylning av kraftverken så att vi slipper komma in i den här typen av händelser som hände i Fukushima. Som jag sa, det är delvis gammal teknik. Historiskt sett så har vi haft 40-talet reaktorer som har varit kylda med smält metall eller med helium. Och det har funnits 20-talet återvinningsanläggningar för använt bränsle. Några av de här är fortfarande i drift. Men det är en teknik som lever lite på sparlåga av olika anledningar. Och jag ska förklara varför. Det här är nämligen en fråga om stora projekt. Det är stora länder som Ryssland och Frankrike som leder utvecklingen. Det gör det för att det kostar väldigt mycket pengar att utveckla den här tekniken. Idag så finns det planer för att bygga ett 10-tal stora fjärde generationens reaktorer i världen. Framförallt i Ryssland så finns det planer för att bygga en 1200 megawatts reaktor som ska kunna fungera som en kommersiell reaktor. Den ska kunna återvinna långlivat kärnavfall. I Frankrike har man en plan att bygga Astrid på 600 megawatt elektrisk. Det här är alla reaktorer där tanken är att man ska gå igång någon gång runt mitten på 20-talet. Det har satsats mycket pengar på att forska fram de här koncepten. Det är stora investeringar som de här länderna behöver lägga in i dem. Så det finns förstås osäkerheter huruvida det här kommer igång. Däremot ska sägas att ett av de här projekten, SVBR, näst längst ner i tabellen, fick just
häromdagen grönt ljus från den ryska kärnsäkerhetsmyndigheten som sa att det här konceptet är licensierbart. Och det är lite grann av ett genombrott därför att det här är en teknik som bara används i militära atomubåtar förut. Men idag anser man alltså att det här är en kommersiellt licensierbar teknik i Ryssland. En fråga som vi måste förstås ta upp. Kan fjärde generationens reaktorer då överhuvudtaget bidra till energi- och klimatpolitiska mål? Internationella energiorganet IEA har i sitt tvågraders scenario för klimatet sagt att för att vi ska klara av det här globalt sett, möta klimatmålen, så måste kärnkraftskapaciteten i världen öka från dagens 400 gigawatt till 900 gigawatt. Och det är ju mer än en fördubbling. Och det här skulle då leda till att 17% av den globala elproduktionen skulle vara kärnkraft år 2050. Det här motsvarar att vi i världen behöver bygga 600-900 nya reaktorer. Vi kan jämföra med att idag byggs det 70-talet reaktorer. Och det visar sig, om vi tittar på hur snabbt man byggde ut kärnkraften i Sverige och Frankrike på 70-80-talet, så räcker det att Kina bygger ungefär hälften så fort som vi gjorde för att man på global nivå ska kunna möta de här målen. Så att kärnkraft i sig utgör givetvis en möjlig del av lösningen på de klimatpolitiska frågorna. Vad som kommer att hända om man verkligen bygger då 900 nya reaktorer, det är ju att kostnaderna för uran kommer att öka. Och då kanske den här prisskillnaden mellan dagens reaktorer och fjärde generationens reaktorer kommer att kunna minska. Är då fjärde generationens reaktorer överhuvudtaget intressant ur ett svenskt perspektiv? Jag gjorde tillsammans med en av mina duktiga doktorander en studie åt Kärnavfallsrådet om hur man skulle kunna införa en så kallad sluten kärnbränslecykel i Sverige. Då antog vi att två vanliga lättvattenreaktorer används för att återcykla plutonium i form av blandoxidbränslen, MOX-bränslen. Vi antog att vi satte in två stycken blykylda järnfyra-reaktorer i det svenska systemet år 2045, ungefär när F3O3 kanske är färdiga att ta ledigt. Och vad vi visade i den här studien är att förutom att vi kan med bara de här två stycken järnfyra-reaktorerna kan minska den långsiktiga farligheten i det svenska djupvaret till en dryg tusendel, så visar vi också att mängden långlivat avfall som rör sig runt i kärnbränslecykeln kan minska med 3/4, ner till 25% från dagens nivåer ner till 2100. Så att med två stycken reaktorer kan vi faktiskt åstadkomma ganska mycket i det svenska systemet. Då ska vi se nästa. Frågan är då, vad kostar det givetvis? För det finns mycket som man kan göra, mycket roligt som man kan göra som kostar väldigt mycket pengar. Så ska man göra det så ska det förstås vara till en rimlig kostnad. Kärnkraft har en kapitalkostnad på ungefär 60%. Vi räknar med, och det är mina egna studier visar ungefär samma sak, att vi har samma kapitalkostnad för ett järnfyrakraftverk som för ett vanligt kärnkraftverk. Däremot så har vi mycket större kostnad för själva kärnbränslet, för det ska ju bestå av högaktivt avfall. Och är man någorlunda seriös i sin bedömning så kommer man fram till att du kommer att öka priset för den kärnkraftselen som produceras i en fjärde generations reaktor med kanske upp mot 40%. Tittar vi då på dagens priser, vad man faktiskt behöver betala för ny kärnkraft i världen idag, om man är smart nog att inte köpa från ett här icke-nämnt franskt företag, så kommer vi fram till att det uppskattade elpriset för järnfyra reaktorer skulle hamna någonstans runt 70-80 öre per kilowattimme. Det här är ju, som vi uppenbarligen vet om, är fullständigt ointressant på den svenska marknaden idag. Det finns dock ett land i Europa där man betalar med faktiskt så här mycket pengar för att få byggt ny kärnkraft, till exempel England. Men annars så saknas det kommersiella incitament för att bygga den här typen av reaktorer. Och då som forskare så vill man ju förstås komma åt det här. Och vad som har hänt, vad vi gör nu i länder som i Ryssland, men också vad min forskning har fokuserat på, det är att utveckla avancerade bränslen och material med högre kapacitet och bättre säkerhet. Och jag vill påstå att idag är vi i Sverige världsledande på utveckling av nya korrosionsbeständiga stål och nitridbränslen, så kallade nitridbränslen i världen.
Och det här leder till att vi kan åstadkomma färre antal bränslebyten och vi kan förlänga livslängden för de här nya avancerade reaktorerna. Så att vi kan sänka den här merkostnaden och komma ner till någonting som är mer acceptabelt. Och istället för att bygga enorma megaprojekt som man gör i Ryssland och Frankrike så skulle vi kunna visa att den här tekniken funkar genom att massproducera små enheter, så kallade SMR. SMR är det hetaste området i kärnkraftsutvecklingen just nu, kan man säga. Bygger man små enheter, så ungefär som ASEA Secure-modell, så minskar man konsekvenser för svåra haverier, vid svåra haverier. Och man minskar framförallt den ekonomiska risken för investeraren. Och man har en kortare tid för att kommersialisera sin lösning. Så vad jag arbetar på nu tillsammans med mina kollegor är att etablera den här tekniken på en nischmarknad. Den här marknaden är Arktis. Fantastiskt ställe. Jag har varit uppe i norraste delen av norra Kanada. Rankin Inlet, Cambridge Bay. Där är det minus 40 i februari och minus 15 i slutet på maj. Man producerar el till höga kostnader. 3-4 kronor kilowattimmen idag. Och små kärnkraftverk skulle vara väldigt väl lämpade just på de här orterna för att sänka elkostnader och förbättra den lokala miljön. Och det är inte bara vi som har sett det. Det är mer än 10 privata företag som ser detta som möjligheten att introducera fjärde generationens kraftproduktion i världen idag. Så vi tror, det säger inte bara mitt företag utan även andra företag, tror att vi redan vid 2025 så kan vi kommersialisera kärnkraftverk som är kapabla att stå för fjärde generationens fördelar. Så, det här är min sista bild då. Så i det långa perspektivet, om vi lyckas nu med det här företaget att kommersialisera generation 4 på en nischmarknad, så menar vi att vi kommer att kunna erbjuda det här på den globala marknaden redan om 10 år. Och kan vi då dessutom massproducera de här små reaktorerna, hundratals, tusentals reaktorer, då kan verkligen Gen 4 också bidra till att möta både lokala och globala klimatmål från 2030 och framåt. Sverige, vi har väldigt bra kärnkraftverk i Sverige. Vi kan fortsätta köra dem ytterligare några decennier. I Sverige skulle de här kraftverken kunna spela rollen som avfallshanterare och återvinna då utarmat uran och använt kärnbränsle. Och då skulle vi ha energi för 5000 år framåt utan att behöva bryta något nytt uran. Samtidigt får en mer effektiv och en kortare slutföring av avfallet. Förstås. Idag är det så här, ska jag bygga en sån här reaktor i Sverige, då måste jag ju köpa O1 av Eon. Jag måste köpa Ringhals 1 av Vattenfall. Så mycket pengar har jag inte. Så att för att det här ska bli möjligt i Sverige så måste ju förstås till en ny lagstiftning så att man kan bygga små försöksreaktorer även för kommersiell elproduktion. Och därmed kunna möjliggöra den här typen av kommersiell initiativ. Samtidigt så behöver man förstås också stödja forskningen. För det är tack vare det stöd vi har fått från svenska regeringen för forskning om Gen 4 som har gjort det möjligt för oss. Tillsammans med det stöd vi fick från svenska industrin som har lett till de här genombrotten. Som har gjort fjärde generationens kärnkraftverk möjlig i världen imorgon. Tack så mycket. Ja, spännande. Det gick fort. Ja. Jag måste bara fråga, jag vet inte om du nämnde något om det, men vad blir det för avfall av de här processerna? Ja, man får fortfarande radioaktivt avfall. Det har en kortare livslängd, så vi räknar med att man behöver förvara det resulterande avfallet i någonstans mellan 500 och upp till 1000 år, istället för 100 000 år. Och sen så får man mer medelaktivt avfall. Och det är en av nackdelarna med den här tekniken. Okej, och vad gör man med det medelaktiva avfallet då? Det lägger man i till exempel SFRI utanför Forsmark. Okej. Så småningom. Okej. Ja. Och sen, du visade en tabell också på länder där man faktiskt har planer för att bygga de här Gen 4-reaktorerna. Ja. Ryssland, Frankrike, Belgien, Rumänien såg jag. Men vad, då måste de veta ungefär vad det skulle kosta att bygga. Ja. Om man räknar i reaktor eller ett helt verk, inte vet jag. Men vad säger Frankrike till exempel? Vad har de för kostnadskalkyl? Om man nu ska ta lite på franska kostnadskalkyl. Okej, men välj Ryssland istället då. Ja, de kanske är pålitligare. Välj själv. Ja, ta det billigaste. Ja, men det franska projektet har en prislapp på 4 miljarder euro. Det kommer de att inte klara förmodligen.
De ryska projekten däremot, där har du en prislapp på en 300 megawattreaktor på 1 miljard euro. Och ryska projekt, åtminstone i Ryssland, går hyfsat bra. De kärnkraftverksprojekten går på tid och på budget. Och hur stora är de reaktorer som du håller på att kika på i Arktis då, i Kanada? Sådär. Ja, men jag menar i effekt. Effekt. Nej, det är mellan 3 megawatt elektriskt som ett vindkraftverk, upp till 10 megawatt. Och vi säljer dem för 100 miljoner dollar, Kanada dollar. Någon taker på det?